Första gången när jag fick mina skridskor och var och åkte, så var det en speciell känsla. Man drömde bort och försvann in i hockeyn. Det var bara det man tänkte på nästan allting. Och sen såg man ju naturligtvis på VM. Och det är klart man drömde ju om att få vara med där. Det var ju helt klart. Och den känslan att man spelar för hela svenska befolkningen, den känslan går ju inte nästan att överträffa. Hockey-VM. Start 3 maj i TV4.